Nu tänkte jag äntligen göra det. Så, ja. Jag ska köra Fortnite med DR Tisdag. Som ni ser där. Han har också en kanal. Jag kommer lägga länken i beskrivningen. Och där är 50v50. Och bara så ni vet, jag är sämst på det spelet, så... Bara en förvarning. Let's go. Okej, så där, nu har jag landat. Men... Åh, jag tycker är... Bandage... Okej, det här är inget bra. Och där är den. Åh, kista. Vad får jag? Jag får... Hunting rifle, ja, det är kul. Det är nice. 25 skott. Oj. Okej, så här. Oh, shit. Tog en liten paus. Så. Han är snobbig. Det är inte så långt. Ja, nu vet jag inte vad jag ska prata om. Har du en minida? Ja, där har ni honom. Nej. Man hittar typ aldrig såna. Eller de är ganska ovanliga. Nope. Nu har jag det. Lol. Okej, så och som ni ser, jag är no skin. Yay. Upp. Ja. Det var så många här. Jag får bara börja gå. Hittar du någon loot? Yes. Vad hittar du? Någon sniper. Är det Bolt eller Semi? Revolver, den suger. Vad heter det? Aha, en sån. Scoped as hour. Kan spela basket. Yay. Men man spelar fotboll. Okej, nu måste vi gå till seiken. Let's go. Skjuter du på? Jag råkar få fyra ut. Oj, oj, oj. Osh. Oj. Där är det någon. Det där är vår kompis. Ja. Men det var våran kompis som sköt våran kompis. Våran kompis sköt på våran kompis. Oj, det var inte tänkt att hända, men... dumma... Orange Justice. Tog den vägen? Lol. Oj, de är knockade! Lol.
kille där. Shit. Lite hjälp. Tack Jakob. Tacka. Shit. Jakob, jag behöver lite hjälp. Jag har inget byggmaterial. Jag behöver hjälp. Tack. Ah, nej, det behövs inte. Det mest irriterande i Fortnite är när man får slå på byggmaterial. Okej, den här ser killen ser provig ut. Jag revivar honom. Åh, slå på byggmaterial igen. Ja, tack. Där kom han. Där kör jag en foto. Där får du. Aj, jag är knockad. Okej, jag kommer. Finisher dem. Ja, det är en kille som. Finisher dem, ja, synd. Jag har typ 1 miljard meter lång. Vårt, den här är nice. Den här är nice. Ja, den hade bara 4 skott. Okej. Och ta hand om man är själva. Winner, winner, chicken dinner. Vinnare, vinnare, chicken dinner. Okej, nu tar vi döda de här. Oj, allihopa rinner ner. Åh, det kan vara bra att ha. Vad är det då? Som ni ser så är jag nog på det här så. Där är det. Lag. Nej, inte lag. Nu kommer jag då. För jag är sämst. Snälla John Wick, ressa mig. Snälla någon, please. Se, kan jag hinna? Okej, den här matchen blev inte så lång, så vi kör en till. Okej, nu blev vi utan Tisa, men... Vänta, nofill. Nofill. Nej, vänta, vad? Nu satt jag på fill. Lol. Så. Rafa 2009. Vem är det? Yay! Okej, så där. Nu är min. Kanske hoppa dust. Det kanske är bra. Jag vill se vad sug. Jag tar vitel. Illuminati. Kloppar det. Bum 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 bum. Tar de här butikerna. Noms.
pump shotgun. Det börjar bra. Åh, där är en vending machine. Vad har de? Minigun suger. Minigun, minigun och sån där. Grenade launcher. Jag tror jag sparar till grenade launcher. Vad var det där ens? Jag såg inte. Slurp och en kissa. Bra kombination. Okej, medkit kanske. Bra att ha. Jag samlar ihop trä. En grej som känns lite konstigt att man får massor av trä av att hugga sönder buskar. Det är liksom lite ologiskt. Okej, det här blir nog tråkigt att titta på. Okej, så där nu har jag tillräckligt. Hej, hej lilla Norskin, nu ska jag springa upp dig. Haha. Den där, så där. Hundvagn också. Det har gått som semort. Woho! Yay! Åh, jag ska hoppa över här. Woho! Det gick sämst. Åh, hjälp! Ja, jag ska... Jag vet vad jag ska... Okej, nu ska jag göra... Mission Impossible. Eller nej, det är inte alls Impossible. Men jag ska köra upp här. Med min kundvagn. Och sen... Ja, det här kommer inte gå. Nej, ta inte min kundvagn. Äckliga människa. Haha. Gör du? Okej. Okay. Det är nödvändigt. Väldigt nödvändigt. Okej, okay, jag startar lite längre ifrån. Typ. Här. Ska jag göra ett stunt? Nej, det där är min... Jäkla wingman. Alltid. Okej, okay, let's go. Jag går på berget. Oh. Woho! Oh, vi klarar oss. Nice. Believe I can fly. Jag vill förstöra för den här killen. Jag ska köra äckliga wingman. Wingman är äcklig. Nej. Minus. Så jag klarar starter pack. Tack. Ja, nu kolla, nu kan vi köra upp här. Okej, okay, kan du bygga? Jag är tack wingman. Nu är byggmästaren. Tack så jävla mycket. Default. Jag vet att jag också är en default. Men... Okej, okay, vänta. Vi skjuter ner.
Haha. Åh gud, vilken dum defel. Vänta. Nej, jag skulle editera. Jag skulle trolla dig. Håller hon på med? Okej, här inne verkar det vara action. Vi går in hit. Åh, gud vad oj. Tur att jag var på mitt lag. Det kan man kalla tur. Tycker du editera? Nej, tur. Jag vet inte om ska ta. Nej. Thank you. Shit, vi hamnar. Port of Fort. Jag älskar Port of Fort. Edita bort. Ni märker hur långsam och dålig jag är. Åh, dual pistols. Jag älskar dem. De känns inte alls som vanliga pistoler. De är nice. Okej, vi leder stolen. Kan man vinna? Woohoo! Vad är det här för att? Men seriöst! Äckliga, äckliga. Det är sånt där man bara... Snälla, rösa oss. Blöööö. Han är ens min gubbe, jag kan inte se honom. Där. Please. Rösa honom först. Default som inte kan bygga. Okej, den här personen är faktiskt sämre än mig. Hallå. Victory Royale! Jag gjorde typ ingenting, nu dansar jag default dans och jag är cool. Yay! Victory Royale! Men det där får nog bli allt för denna video. Glöm inte att likea och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då!